The first staff, 秦秀香, from Juan Berg. So we can ta ut ett blad, som vi säger. Mitt bord är väldigt rent, så jag kan göra så. Och sedan andra tar vi också ett blad och visa. Där har vi. Så. Den tredje har vi där. Så. Och den fjärde. Där. Den femte har vi. Kan ta något av. Så. Oh, yes. Den första kan vi ta ett blad till. Så. Ja, nu ska vi. Nu dricker vi lite te medan jag brer ut bladen också.